just det. Kom igen. Breakball. Gånger två. Där har man. Kommer. Thank you. Maradona kommer in och tackar i studion. Tack för kaffet. Han är redan en stor paddelegend. Ja, helt magiskt. Han springer ut, han lägger in i nätet. Ja, titta här, och kommer sen till studion och skakar han med oss alla tre. Det är helt galet. Helt galet. Ja, vilken kille. Ja, så kan det gå till i paddel i Västerhaninge. Låt den där ligga kvar. Det syns där. Vilken demon. Ah. Det är så man, det här är paddel. Ja, deluxe.